God morgon. Ska du säga god morgon till dem? Ska du inte det? Du är blyg. Oj. God morgon. God morgon. God morgon från den skruten också. Hej, oj, det där var väl onödigt. Stanna, det där var väl onödigt. Sådär, då var det dags för dagens första start. Och det är en 80-bedömning A med lillebror. Det här är då min och lillebrors andra tävling ihop och även hans andra hopptävling i livet och även hans första utomhustävling. Jag och lillebror har väl typ hoppat kanske 2 gånger typ sen vi tävlade sist. Han har varit skadad så han har blivit behandlad däremellan men är nu pigg och fräsch igen och ja, redo för att tävla helt enkelt. Och jag var lite väl energisk i den här klassen och lät han galoppera lite väl mycket i den galoppen som han själv ville. Jag borde liksom ta tillbaka honom och fått lite mer spänst i sprången. Men det blev liksom lite långt och flack och där river vi det hindret. Får tillbaka en lite bättre till det här och löser det räcket ganska bra. Får tillbaka han rätt bra genom den här svängen. Får lite mer på bakbenen så han liksom orkar hoppa över utan att riva helt enkelt. Får med sig alla ben men blir lite flack till hindret efter och river det med. Och det var lite här jag insåg liksom att jag som sagt varit lite energisk i början av banan och får lite mer spänst i sprången. Även lite väl flack kanske till 7:an men löste ändå det fint. Han kanske också efter 2 ridningar blev lite mer rädd om sig. Men som sagt det är ju hans första utestart någonsin. Och det är ju lite annorlunda att tävla inne och ute. Man får ju lite mer hjälp inne med att liksom hålla tillbaka dem. Så att det var helt enkelt jag som behövde liksom rida lite annorlunda. Och red han lite väl energisk. Men vi kom i mål med 8 fel och jag är ändå nöjd med hans insats. Och så var det dags för Carys första start för dagen. Och det här är då en 90-bedömning A0-A0. Och ni kommer säkert känna igen banan om ni är lite uppmärksamma. Och det är för att det är samma. Alltså 1-10 är samma i 90 som det var i 80. Så att det är därför ni känner igen banan. Carrie var väldigt fin på framhoppningen. Och jag hade en bra känsla med mig in på banan. Vilket var skönt. Och på att det här är vår första utetävling ihop. Men även vår första start för året. Och vi har inte tävlat sedan typ mitten på november. Så det är ju ett himla bra tag sen. Det är ju typ 6 månader nästan. Hon var väldigt laddad och taggad. Vilket jag bara tycker är kul. Även fast det gör att det kanske blir lite väl ryckigt för min smak. När jag kollar videorna nu i efterhand. Alltså jag strävar ju alltid efter liksom att ha en jämn galopp hela banan. Och att den galoppen jag sätter ihop till start är den galoppen jag har när jag går i mål. Jag tror att jag liksom ökar på och sådär i omhoppningen. Men ändå liksom att det är en
hyfsat jämn galopp och är liksom inte så ryckigt. Och jag kanske är lite hård mot mig själv, men jag tycker att det kanske är lite väl ryckigt. Men whatever, vi fick i alla fall till bra distanser. Efter det här gröna nu då så var det omhoppning, eller egentligen pinnarna gröna, men det märks inte så mycket på en linje. Och jag utnyttjar den räseräkan jag har och svänger som en liten ponnyryttare nästan. Inte riktigt kanske, men nästan. Och Carrie är ju trygg och stabil som vanligt och gör en felfri runda i sin 90. Mycket bättre. Det gick till och med så bra för Carrie och mig att vi vann klassen. Och här rider jag ärvarv och ni kanske tänker liksom, vad är det där för häst? Och jag kan inte svara på det. Jag fick låna den av en jättesnäll kvinna för att jag hade inte Carrie att ta med pärvarv. Och lillebror kändes inte lämpligt att ta med in. Så jag fick snällt nog låna den här hästen av en främling. Men han var jättesnäll, skötte sig jättebra pärvarv. Och så tyckte det var jättekul att springa ärvarv med mig och Carrie. Så att Carrie vann sin 90, vilket var superkul. Nu vidare till lillebrors 90-runda. Och som sagt, det här kommer ju vara typ samma bana en gång till. Med tanke på förra klassens resultat och ridning så bestämde jag mig för att liksom få in den här annorlunda ridningen som jag inte fick till i förra klassen. Och liksom sitta upp, få tillbaka han och få lite mer spänst i sprången. Vilket jag tycker att man ser rätt tydligt att jag får. Att jag liksom får tillbaka han till varje hinder. Och har mer kraft som gör att han liksom orkar hoppa av. Ja, men inte bara liksom framåt utan lite mer uppåt. Och få lite mer liksom, som sagt, spänst och kvalitet i sprången. Han är som sagt inte jättevan och det här är hans första 90 någonsin i livet. Så att jag var bara liksom nöjd ifall han skulle leverera en bra runda och bra känsla och liksom vara pigg och glad och framåt. För att det bästa jag vet, det är hästar som, alltså det spelar typ ingen roll om det faller om bom eller sådär, men att de tänker framåt och vill hoppa och är liksom positiva, det är det bästa jag vet. Det finns inget som slår det. Det spelar ingen roll om de hoppar gudabra om de inte vill hoppa. Och lillebror vill alltid hoppa och den inställningen älskar jag hos hästar. Så lillebror fixar en jättefin runda och jag rider mer ordentligt. Och det resulterar i att vi är felfria i vår livsdebut i 90. Då var det dags för Carries sista start för dagen och även då min sista start för dagen. Och det är en meter bedömning A0A0, alltså samma bedömning som förra klassen, bara 10 cm högre. Efter ytterligare en bra framhoppning gick vi in med bra känsla. Banan kändes bra. Alltså jag tycker överlag att den här anläggningen, alltså Norra Hammataberg, har gjort en jättefin tävlingsplats. Liksom gott om plats, både framridning, framhoppning och framförallt tävlingsbanan. Fin hinderpark, trevliga funktionärer, bra fika. Så överlag vill det vara en jättemysig tävlingsplats och kommer absolut åka hit igen. Som sagt, Carrie var ju som sagt taggad under dagen, som jag nämnde i förra klassen. Och hon hade inte riktigt lugnat sig till den här starten, vilket jag för sig inte liksom krävde. För att jag älskar ju som sagt hästar som vill hoppa och tycker att det är superkul att hoppa. Och har liksom inställningen att tuffa på framåt, liksom, oavsett vad. Så att jag var ju bara jätteglad att hon tycker att det här är roligt, trots sin ålder och liksom många år på tävlingsbanan. Att hon fortfarande skiner upp lika mycket varje gång startsignalen går. Men kanske lite väl ryckigt då för min smak. Om jag får vara lite petig som jag nämnde i förra klassen. Alltså distanserna får vi ändå till. De tycker jag blir rätt trevliga. Men jag kanske hade fått lite, eller velat få till lite jämnare galopp
emellan. Men jag menar, vi kom ändå bra in liksom, i kombinationen båda gångerna. Kanske lite tajt ut. Som sagt, hon är lite taggad. Jag är inte riktigt van att behöva bromsa min lite kortgalopperade häst. Men det behövde jag idag. Och vi gör en omhoppning med en snabb tid. Och det leder till vinst även i denna klass. Klappa händerna. Nu när hon kommer för att kika. Nej. Jaha, jag tog det samtidigt. Fint, Carrie. Riktigt fint. Gud, nej, snälla. Gud. Flera timmar senare sitter här i min mysigaste tröja och extremt rufsigt oborstad hår. Det blir så efter en lång dag med tofs och spring och grejer. Och jag vill bara sammanfatta dagen lite och säga hej då till er som har kollat ända hit. Det här var ju min första tävling för året och även min första utomhusstart med både Carrie och lillebror. Och även min andra tävling någonsin med lillebror och första gången han går två starter. Så sammanfattningsvis så är jag väldigt, väldigt nöjd med dagen. Alltså det går ju typ inte att vara annat än nöjd med tanke på dagens resultat. Det är klart att det finns grejer i min ridning som jag vill förbättra. Jag tycker kanske att Carries runda, om man ska vara så här petig, är lite av och på. Om ni förstår vad jag menar. Jag gillar ju liksom att sträva efter att ha en jämn galopp från liksom start till mål. Alltså alternativt också att man ökar på den i omhoppningen. Men liksom ändå att det är en jämn galopp och liksom inte fram och tillbaka så här. Men det blir lite så. Jag är lite så himla nojig med distanserna. Vill att lägga henne rätt. Och så vågar jag inte lita på att vi liksom, med den galoppen vi har, kommer hamna rätt. Så då plockar jag ihop och så sätter jag fram. Och så, ja. Man blir tokig på sig själv när man kollar klippen ibland. Men överlag så är jag som sagt väldigt, väldigt nöjd. Carrie är alltid en stjärna på tävling. Alltså hon hoppar alltid allt. Alltså hon tittar inte på något. Lillebror även lika så. Han är så pigg och glad och framåt och bara liksom tutar och kör. Han blev lite lång i första klassen, som jag redan nämnt när jag berättar om filmerna, eller rundorna. Men överlag, alltså, man kan inte klaga på hans inställning. Han är 9 år gammal, men han är ju sentagen och inte hopphäst i grunden. Han är ju dressyrstammad och inte så mycket hoppad och tränad direkt. Så jag tycker att han är jätteduktig med tanke på den erfarenhet han har. Alltså den lilla erfarenhet han har. Men jag vill egentligen bara avsluta videon med att säga hejdå till er. Och tack för att ni har tittat. Och jag skulle bli superduper glad om ni prenumererar. Och gilla och kommentera whatever. Men prenumerera, för att det gör verkligen mig. Alltså det låter så himla pinsamt eller cringe eller så här liksom klyschigt. Men det gör en verkligen så mycket mer motiverad till att liksom filma bra klipp. Jag vet inte om jag skulle säga att den här vloggen är den bästa jag filmat. Det blir lite, alltså så här, det var ingen jättestor tävling och det var inte jättestora startfält. Så att det blir lite så här, ut med ena hästen, in med andra hästen, rida fram med ena hästen, hoppa den hästen, tävla den hästen, nästa häst. Alltså man hinner inte så mycket, plus att vi hade barnen med idag. Och då så blir det liksom inte att jag har en ensam person med mig. Så att filmerna är liksom inte kanske i den kvalitet och inte i den mängd som jag hade önskat. Men det är en tävlingsvlogg i alla fall. Från årets första tävling så känner jag att jag kommer liksom publicera det här. Även fast det kanske inte är toppkvalitet på den här vloggen.
Men det gör i alla fall verkligen, verkligen, verkligen mig motiverad till att man ser liksom att folk uppskattar det man gör och väljer att prenumerera på en. Så att ni får jättegärna göra det om ni vill. Jag finns på andra sociala medier. Instagram och TikTok. Jag heter Johanna Ferlin. Bara standard på Instagram. Och Johanna Mark-Ferlin på TikTok. Men jag skriver alltid det nere i beskrivningen också. Så att det är liksom ingen nyhet. Och jag är betydligt mer aktiv både på TikTok och Instagram. Så vill ni liksom följa mer i min vardag så ska ni följa mig där. Har ni några frågor eller whatever så är det bara skicka DM eller mail eller vad det är. Jag skriver alltid det också ner i beskrivningen. Så får ni ha det bäst tills vi ses i nästa video eller på några andra av mina sociala medier. Hejdå!